pond5.com. Hej, jag heter Kent Hedengård och är styrelseledamot och tränare i Klaffstaden och även valt till årets granne 2015. Klaffstaden är Oskarshamns innebandyförening och Klaffstaden Fighters är ett lag för personer med funktionsnedsättningar och från 12 år och uppåt. Mina barn har alltid varit engagerade och spelat i Klaffstaden. Och när vi hade landat i min yngsta dotters autismdiagnos så väcktes tankarna att hon ska också ha ett lag att spela i. Och då lyfte jag det med styrelsen i föreningen och det är snart ett år sedan vi startade laget. Idag är det cirka 15 spelare aktiva. Vi träffas en gång i veckan. Och målet är i höst att förhoppningsvis träna två gånger i veckan om vi får ihop halvtiden. Vi har spelat två matcher, en borta och en hemma med väldigt goda resultat. Och den 18-19 april ska vi åka till Hultsfred och spela silverpokalen med lag från Stockholm och söderut. Det bästa med Klaffstaden Fighters är utmaningen att få ihop den här gruppen med allt från Downs syndrom till Aspergers. För det här arbetet ger mig så mycket glädje och energi tillbaka. Visionen är ju självklart att få ihop spelare till två lag. Ett för de som är lite svårare motoriskt och ett till de som har lättare att röra på sig. Och sen är ju målet självklart att sätta Klaffstaden Fighters på kartan. När jag fick samtalet om att jag hade blivit utnämnd till årets granne så var jag och min familj i Uppsala med min yngsta dotter, för min yngsta dotters räkning, och var inne i en väldigt tung period, så att glädjen som det innebar att få och bli utnämnd till årets granne var enorm. Glädjen som det var på scenen att få ta emot statyetten, den går inte att beskriva, den var så häftig. Och idag står statyetten på första paketet hemma och går förbi varje dag och tittar och småler lite. Priset har ju uppmärksammats både av arbetskollegor och vänner och även Radio Kalmar som hörde av sig för en intervju. Och sen är det ju även en del sponsorer som har tagit av sig till klubben och tycker Klaffstaden Fighters låter väldigt intressant, så att vi får se vad det tar vägen. På Oscarsgalan så finns det ju inget annat pris än årets granne för oss ideella krafter. Så att, ett stort tack till OKG för utnämningen och även ett stort tack till Martin Persson som nominerade mig.